Alhamdulillah, salat och salam ala Rasulillah och ala Sahabi sallam. Vi fortsätter med Sira. Och vi sa förra gången, vi fortsätter med att berätta profet Muhammad sallallahu alaihi wasallams biografi. Vi kom så långt som hur långt vi kom ända till Uhud-slaget. Uhud-slaget. Och vi berättade sist om hur profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det fanns hycklare som var med bland muslimska militären. Och zakallahu khair. Och vi sa de här hycklarna, de var ledda, eller deras ledare var Abdullah ibn Ubay ibn Salul, och han är ett namn som är väldigt känt för att han var huvudet av alla hycklare. Det var han var deras ledare. Ledaren för hycklarna, det var Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Och vi sa att hur det var när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han och hans militärer övernattade på en plats. Och sen när profeten sallallahu alaihi wasallam vid gryningen efter fajr, så vad gjorde den här hycklaren innan, precis innan fajr, när mushrikin och Mekka folket såg profeten, alltså de var så nära så att de kunde se varandra, så gav han sig med en tredjedel av militären. 300 personer han tog med sig från fältet. Han tog med sig dem. De var också 300 hycklare. Och vad är det som hände? Och på det sättet han ville försvaga den muslimska gruppen. Och han ville förstärka den mecka gruppen som är kuffar. Och han gjorde det. Och vi sa att det var en man som hette vad? Abdullah ibn Haram. Radiallahu anhu arda. Hur han var. Han sprang efter dem och han sa till dem: kom tillbaka. Skydda. Eller ställ er här och ställ profeten. Och vi såg hur Abdullah ibn Ubay ibn Salul började säga: قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. Om vi visste att det skulle bli ett krig, vi skulle följa er. Och hur Allah subhanahu wa ta'ala nämner dem när han hör Abdullah ibn Haram radiyallahu anhu arda, när han började säga till dem: kom skydda profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eller förhindra det som händer. Allah säger: alladhina qila lahum وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله او ادفعوا. När Allah subhanahu wa ta'ala sa till dem, eller när de här broden sa till dem: kom skydda profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eller ställ er här liksom och var med. Så vad är det de sa? قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان. De är närmare icke-tro än tro på grund av deras handling. På grund av det här som de har gjort, Allah subhanahu wa ta'ala säger, de är närmare kuffer än islam. Efter detta, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han här sahabin Abdullah ibn Haram, han sa till dem: må Allah förbott er anledningen till att ni är borta, för att Allah vill inte att ni ska vara här. Det är det han sa till dem radiyallahu anhu wa arda. Och efter detta, så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gick förbi en gård. Ny profet s.a.v. vaknade på dagen efter. Han och hans militär a.s. de rör sig nu för att välja en plats som de ska ha som deras bas. Nu alla de är runt Uhud. Ni kan föreställa er nu att profeten Muhammad s.a.v. och alla sahaba nu, de ser kuffar och kuffar ser dem, men de håller på att välja plats nu. Var någonstans ska vi ge oss ifrån? Var någonstans ska vi ha vår bas? Och så vidare. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav sig förbi en gård medan han gick den här vägen. Han gav sig förbi en gård, en man som heter Murabi' ibn Qibt. Den här mannen, han var en hycklare och han var blind. Så när han såg att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam med hans militär var på att gå förbi, så han tog sand och han började säga till dem: jag förbjuder er att ni går här om det är Muhammad och hans folk. Om det är Muhammad och hans folk, jag förbjuder er. Och han började bli helt hysterisk. Så sahaba radiyallahu anhum, de lyfte svärdet, de ville döda här. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa till dem: låt honom vara. Detta är en man som är blind i sina ögon, blind i sitt sinne, i sitt hjärta. Han är blind även i sitt sinne, i sitt hjärta. För att varför? En person kan vara, han ser, men han är blind i sitt sinne. Han är blind i sitt hjärta.
Han ser inte det rätta. Han ser inte hak. Och därför man brukar kalla det för att man har två sinnen. Vi alla har två sinnen. Vi har ögonen som vi ser det allmänna på. Och vi har ett inre sinne som är det som vi har som troende, som muslimer. När vi vet vad är rätt och fel. När vi vet att det här är haram, det här är halal. Det är inte alltid något man ser med ögonen. Det är inte alltid något man ser med ögonen. Om vi till exempel kollar på en grillad lammbit. Det är en grillad lammbit. Till exempel, om du hämtar en halal lammbit och en haram lammbit. Bara två är grillade, de ser likadana ut. Men med ditt sinne så äter du det som är halal och du avsker det som är haram. Varför? För att det är inte bara din syn. Det är inte bara att du ser, okej, lamm är lamm, mat är mat, som vissa säger. Vissa som äter haram i skolor och så vidare. När man säger till dem, akhi, det här är haram. Eller min syster, det här är haram, ät inte det här. Mashallah, det var en stor glas. när man säger till dem, ät inte det här, så vad är det de säger? De säger mat är mat. Mat är mat. Så de här har inget sinne. De har inget sinne. De bara ser maten och de äter. Det spelar ingen roll om det här är halal slaktat, haram slaktat. I alla fall de äter det. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam förbjöd sahaba från att de ska döda den här mannen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som taktik så valde han i Uhud, om ni föreställer Uhud vad det är. Profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam valde en plats då han låg berget bakom sig. Han låg berget Uhud bakom sig. Varför? För att profetens militärer, hur många är de? Ha? 300 var det i Badr, men i Uhud? 1300 gick bort 1000. Ja, det är bra matematik. Mashallah. Det är bra. Om du hade svarat tveksamt ni, du fick inte gusha, men det var bra alhamdulillah. Så det var rätt. De var 1300. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alayhim yallah mastahiq, han drog med sig 300. Eller hur? Han drog med sig 300. Vilka var kvar? 1000. Så sahaba var 3000. Och hur många var Quraysh? 10 000 var det. Nej, 10 000 det var ahzab. Men i Uhud, 3 000 var de. Det är tre dubbla. Det är alltid så. I nutid är förut. Men vad är det som, det är sant, i nutid är förut, det är alltid så. Muslimerna alltid handlar om hur många de är. Oftast det handlar om vad? Mellan iman och kuffer. Men det handlar inte om antalet. Antalet. Det spelar ingen roll antalet är. Det viktigaste är att man är på rätt. Det man gör är på rätt. Det är då Allah subhanahu wa ta'ala ger en seger. Så, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han och hans militärer alaihi sallallahu alaihi wasallam, de var ungefär 1000 sahabi. Så profeten, detta visar oss subhanallah vilken, yani, även som ledare, som strategisk ledare och som krigsman, hur duktig han var. Han kom till Uhud efter Quraysh. Men han valde ändå det bättre området. Hur? Profeten sallallahu alaihi wasallam tog en väg genom bakväg till Uhud och sen han la berget bakom sig. Så han var framför berget. Quraysh där. Quraysh, yani mellan profeten och Medina är Quraysh. Han la Quraysh framför sig. Berget bakom sig. Han gjorde så att muslimernas bas längre upp på en kull. Okej? Och Quraysh där nere. Varför? Det är taktik. Varför gjorde profeten så? För det första, de är 1000. De är inte så många. Så att de ska gå till en öppen plan. För det andra, när han är på ett ställe där han är längre upp, det blir lättare för muslimerna att attackera och det blir svårare för Quraysh att attackera. För att när du ska attackera där uppe, Alexander, Skander, när du ska attackera
uppåt, det är alltid svårare än att en militär ska forsa neråt, eller hur? Allt som går neråt är lättare. Eller hur? Allt som går neråt är alltid lättare. Så, muslimernas bas var där uppe, Quraysh bas var där nere. Profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam valde så. Berget är bakom dem, så att berget är ett skydd. Berget är ett skydd. Det betyder att Quraysh kan inte komma och omringa dem så lätt. Okej? Deras bas är längre upp. Så att även i vilket fall, om muslimerna råkar förlora slaget, vad hände i Badr när Quraysh förlorade? Sahaba bara följde efter dem, eller sprang efter dem och så vidare, och började ta dem som gisslan och döda dem de kan och så vidare. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han tänker taktiskt även i det här liksom plan B, ifall de förlorar. Så profeten, han valde den här längre upp basen, för att om de förlorar, då är det lätt för sahaba att de ska ge sig upp i bergen, och då är det inte lätt för Quraysh att förfölja dem. Då är det inte lätt att förfölja dem och döda dem, skadade och ta gisslan och så vidare. Så detta var en väldigt smart taktisk steg av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En av de fina taktiska bitarna som profeten gjorde alaihi salatu wassalam, det är att han hade en sahabi som heter Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man al-Ansari. Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man, en sahabi från Ansar. Den här sahabin, han var med i Badr, och han var väldigt duktig på att kasta pilbåge. Så profeten sallallahu alaihi wasallam tog honom och tog 10-tal sahaba som är ungefär 50-60 sahabi, och han låg dem över en kull i Uhud, för att det fanns en enda lucka då Quraysh kan komma ifrån. Yani profet sallallahu alaihi wasallam var skyddad av berget och han har Quraysh framför sig, men det fanns en enda ingång som Quraysh skulle kunna slingra sig runt och komma därifrån. En enda öppning runt bergen. Så vad gjorde profeten för att skydda den här öppningen? Yani berget, ni kan tänka er, det är helt stängt, så det finns en öppning. Så Quraysh, om man inte skyddar den här platsen, de kan komma bakifrån och attackera muslimerna, omringa dem. Det blir typ från bak och från framåt. Så profeten tog Abdullah ibn Jubair al-Ansari, han låg honom på det här bergkullet med 50 sahaba. Och han sa till dem tidligt och klart: ni ska skydda oss ifrån riddarna. Ni ska skydda oss ifrån vad? Riddarna. Låt dem inte komma till oss. Och profeten sa till dem också tidligt och klart: om vi vinner, dela inte med oss vinsten. Och om vi förlorar, kom inte ner och hjälp oss. En gång till. Profeten säger till dem: om vi vinner, om ni ser, eftersom ni är där uppe i berget, om ni ser att vi vinner och vi håller på att ta del av vinsten, kom inte till oss. Dela inte med oss vinsten. Och om ni ser att de håller på att vinna och vi håller på att dö, ni ska inte dela med oss vinsten. Ni ska inte komma ner och hjälpa oss. Så det ni ska göra är vad? Ni ska hålla er på plats tills jag ska kalla till er. Tills jag ska göra vad? Tills jag ska kalla till er. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, detta var en tydlig order som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade sagt till dem. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han låg på höger sidan av sin militär, Al-Munzir ibn Amr radiyallahu anhu. Och han låg på vänster sidan, Zubair ibn al-Awwam, och han hade med sig Al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sa till Zubair, som yani huvudmål, att han ska skydda profeten och hans kompanjoner från vem? Riddarna som är ledda av Khalid ibn al-Walid till hjälp av Ikrima ibn Abi Jahl. Två stora riddare ifrån Quraysh. Khalid ibn al-Walid, det är han som hade hand om riddarna i Quraysh militären. Det var innan islam såklart. Och han hade med sig Ikrima ibn Abi Jahl. Det också var innan islam. Och båda två blev kända sahaba senare i islam. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gjorde en grej för att uppmuntra sahaba. Medan nu han håller på, kriget håller på att starta. Så profeten gjorde en grej som uppmuntrade sahaba radiyallahu anhu. Jag blir orolig, vad händer där?
Aha, det där. Jag trodde det var militären kom här. Jag tänkte att vi kollar så hela tiden. Okej, خير inshallah. Kom inte ner, stanna. Det kommer någon bara skydda oss. Okay. Jag tänkte också det. Bismillah. Nej, خير inshallah. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han gjorde en grej som uppmuntrade sahaba radiyallahu anhu. Han ville uppmuntra dem. Vad sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Han drog upp ett svärd. Ni vet profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani han var en man som använde allt möjligt, och detta är en jättestor sak. Om du vill vara en man som vill få ledarskap av folk, och du vill att olika folk ska lyssna på dig, olika folk ska följa dig, du måste kunna använda olika drag, olika taktiker. Du kan inte vara hård en gång, och du kan inte vara för snäll en gång, och du kan inte vara skämta hela tiden, och du kan inte vara seriös hela tiden, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han skämtade och han var seriös, och han brukar brottas med sahaba, brottning. Han brukar brottas med sahaba, alaihi salatu wassalam, och han brukar tävla med dem med sin redskap, alaihi salatu wassalam. Han brukar tävla med dem, och han brukar vara seriös när det gäller vid vissa personer, och han brukar vara jättemjuk när det gäller med vissa personer. Profet alaihi salatu wassalam, yani alla möjliga sätt han hade, alaihi salatu wassalam. Så han gjorde, alaihi salatu wassalam, han gjorde ett sånt drag för att uppmuntra sahaba. Nu sahaba inför ett krig, och de ser deras fiende, och de ser antalet. Det här är 3000 riddare. Det 700 av dem, 3000 krigare. 700 av dem är riddare. Yani 700 riddare den tiden, det betyder 700 stridsvagnar. För att en häst, yani araber som till exempel lever i de där halvöknen, de vet. Hästar tränas för krig. En häst tränas för krig. Yani när du kommer till en riddare, det är inte så att hästen kommer så här tom. Utan den här hästen är tränad för krig. Så om hästen får chansen, han dödar dig också. Om ni förstår vad jag menar. Hästen också dödar dig. Ni vet, en häst jämför med en människa. Ha? En häst jämför med en människa. Det är inget skoj. Yani, häromdagen, det finns en gård nära vårt hem. En gård. En liten gård som det finns 3-4 hästar. Galiläs kanske det. Det finns 3-4 hästar där. Och de har några tuppar. 3-4 grisar. Akramkumullah. De har lite så här. De har en gård, du vet, för där barnen kommer från dagis, olika dagis, de ska se den här platsen, så tuppar och grejer. Så jag hade min lilla son, och vi skulle till duhur, salat duhur. Och sen hästen, jag vet inte, det var en hund som skällde på gatan. En hund skällde hela tiden på hästen. Så hästen blev rädd. Wallahi, den galopperade. Sen den galopperade tillbaka. I den liten plats. Och det är bara en liten staked. När den gick och kom ända hit. Och sen den gick så, den kom så. Jag tänkte den ska hoppa och döda oss här. Så jag tog min son och sprang till platsen. Det är sant, wallahi. Vad är det du? Det hade också springat. Men tänk, subhanallah. Häst är inte en liten sak. Okej? Okay? Och det här är ingen tränad häst för krig också. Det här är en vanlig häst. Varför undrar ni vad? Subhanallah. Stor grej. Ja. Nej, subhanallah. Tänk dig en kamel då. Ännu större. De hade med sig 3000 kameler. Alla var på kamel. Förutom de som var på hästar, alla nästan var på kamel. De satt på kamel. Och kameler, yani, folk vet som också öknar så. Kamel, den dödar, yani. Den är inte skojig. Till och med i Sudan, där min far är. I Sudan, yani, om bönder som lever ute i öknen, de sover i skogen och så. Så det finns olika rovdjur. Det finns olika rovdjur. Det finns exempel hyenor. Det finns leoparder, det finns... Vad heter den här? Vargar. Vet ni vad ägaren gör?
Han som äger kameler, jag snackar inte ni om får, han som äger kameler, han sover mitt bland sina kameler. Han sover inte ut, han sover mitt bland sina kameler. Vet ni varför? För det kommer inga trovjur. Det kommer ingen varg, det kommer ingen hyena. En kamel, du vet, huvudet är så stort. Nej, det är sant, det är sant. Så om den öppnar munnen, det är så här. Jag skojar inte, den är jättestor. Alltså. Den, en varg för en kamel, det är inga match igen. Nej, skaffa en kamel hemma. Nej, så. Så i alla fall. Så profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav till Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu att han skulle skydda dem ifrån hästarna och riddarna. Okej? Okay? Efter detta, profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ville uppmuntra sahaba. Ville muntra upp deras känslor, ville få upp deras humör för krig. Så han tog ett svärd. Och han sa, vem tar det här svärdet med dess rätt? Vem tar det här svärdet med dess rätt? Så många sahaba som är försän, riddare, yani de som är riktiga krigare, de gav sig för att ta svärdet. En av dem var vem? Umar. Så profeten gav inte honom. Zubair, profeten gav inte honom. Ali, profeten gav inte honom. Inte för att de inte är riddare. Men det är från Allah, det är en gåva. Den här ska hamna till en person. Samma sak som när profeten framöver i ett annat slag, profeten tog upp vad? Flaggan. Och han sa, vem tar flaggan? Den som kommer ta flaggan, det är en man som Allah och profeten älskar honom. Och han älskar Allah och profeten. Den där gången profeten gav till Ali ibn Abi Talib. Förstår ni? Men den här gången, profeten sallallahu alaihi wasallam tog upp svärdet och han sa, vem tar det här svärdet med dess rätt? Så Umar ville, profeten gav till honom. Zubair ville, profeten gav till honom. Ali ville, profeten gav till honom. Och dessa är stora krigare. Sen kom en man som heter Abu Dujana. Abu Dujana, Sammak radiyallahu anhu. Abu Dujana, han kom och han sa, jag tar den med dess rätt, ja Rasulullah. Så profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav honom den. Han gav honom den. Och han sa till honom, han sa till profeten, ja Rasulullah, vad är dess rätt? Vad är rätten? Yani, jag tog den. Så profet sallallahu alaihi wasallam sa till honom, att du ska antadriva bihi hamat al-mushrikin. Hatta yansami. Du ska slå framåt här på mushrikin, på kuffar, tills den böjer sig. Yani, om du tar det här svaret, du ska inte vara längst bak i raden. Du ska alltid vara längst fram. Du ska alltid vara längst fram. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gav honom till den här sahaben radiyallahu anhum det här gåvan. Han gav honom det här svaret. I den här stunden så kuffar började också att lägga upp sin militär. Vad är det de gjorde? Abu Sufyan ibn Sakh, han var ledare över hela militären. Ikrima var på vänstra sidan. Safwan var på de gående. Okej? Okay? Khalid var på de som var riddarna. Och den som hade flaggan av dem, det är en man från Bani Abdiddar. Vem är Bani Abdiddar? Bani Abdiddar, det är en hel kabila. Den här kabilen i Badr, han som håller flaggan, vad heter han? Nadr ibn al-Harith. Nadr ibn al-Harith, han är från den kabilen också. Bani Abdiddar. Vad är de för något, Bani Abdiddar? De här har fått den gåvan från Quraysh. I varje krig, de får äran att bära flaggan. I varje krig, de har äran som stam, som familj. De har äran att bära flaggan. Så Abu Sufyan, han ville verkligen yani, också uppmuntra sina militärer. Så han sa till de här som bär flaggan. Han sa till dem, ja Bani Abdiddar, o Bani Abdiddar. Ni vet vad hände med era man i Badr? Nadr ibn al-Harith, vad hände med honom? Vad hände i Badr? Han åkte till Jahannam. Han åkte till Jahannam. Han dog. Han dog i Badr. Till och med han dog inte direkt. Han hamnade som gisslan. Hur lätt hamnar en person som gisslan? Inte lätt. Men en som håller flaggan,
Hamnar han som gisslan? Hur hamnar han som gisslan? Nej, när han ger upp eller någonting. För att en som håller flaggan, vad händer? Han håller flaggan, så han krigar tills han dör. Tills han dör. Som vem av muslimerna? Som Zaid radiallahu anhu i Mu'ta, när han håller flaggan, han dog. Och sen som Ja'far, han håller flaggan, han dog. Abdullah ibn Rawaha håller flaggan, han dog. Ha? Khalid ibn Walid, när han tog flaggan, det är då han, Allah subhanahu wa ta'ala, öppnade med honom. Så en som håller flaggan, det är inte vem som helst. Yani en som håller flaggan den tiden, det är en person som antingen han dör eller han kommer tillbaka med seger. Men han sänker inte den här flaggan. Varför? För att den här flaggan är som den är. Det är en flagga, det är en alam. Det är ett kännetecken på att livet är igång i den här militären. Det är ett kännetecken på att den här militären är fortfarande vid liv. Men om den faller, så alla soldater som tillhör det här gänget, de börjar tänka, vad händer med våran flaggman? Han dog, oj. Om han dog, det betyder det kött. Oftast det är så. Okej? Oftast det är så. Så som bland muslimer till exempel, när man väljer en ledare eller när man väljer en som ska vara amir, det ska vara en modig man. Eller hur? För att en modig man, det är han som oftast, det är han som blir shahid. Yani. Okej. Ni förstår vad jag menar. Så det som hände, det var att de gav den här mannen flaggan och han sa till dem, Abu Sufyan, ni vet vad som hände i Bani Abdiddar med eran man som var i Badr. Han fångat också skam. Så han sa till dem, antingen ni gör upp den här gåvan, ni säger vi klarar inte av att bära flaggan, eller så bär ni den här flaggan från och med idag och ni gör det ordentligt. Han ville göra det här för att bara få upp deras känslor. För att älta upp dem, göra dem arga. Så de sa till honom, de började svära åt honom. De vet, de var grova. De började svära och säga, tror du att vi ska svika? Och så. Så han sa i alla fall, det var jag sa till er. Det var jag sa till er. Efter detta så kuffar ville få slut på kriget innan kriget började. Så vad är det de gjorde? Det fanns en man som heter Amir al-Fasiq. Vem känner Amir al-Fasiq? Amir al-Fasiq, det var en man som var en stor ledare i stammen Aus. Ni vet att Medina-folket är Aus och Khazraj. Han som var ledare i Khazraj innan islam, det var Abdullah ibn Ubay ibn Salul, den stora munafiken. Och han som var ledare i Aus innan islam, det var en man som heter Amir. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kallade honom al-fasiq. En fasiq. Fasiq betyder en man som gör mycket skamlösa saker. Så han kallas fasiq. Yani, vi kallar en person fasiq när han gör mycket skamlöst. Mycket haram, zina och alkohol och så. Han kallas fasiq, en person som är fasiq. Så Quraysh, de hade ett kut. Som kutlek. De väntade in med den här fasiq. Tills vad? Tills innan kriget precis. Då sa han till Quraysh. Jag är ledare i mitt folk. Jag är stor ledare i Aus. Så när jag kommer visa mig. Vad är det han hade gjort den här mannen? Han hade flytt från profeten. Och gömt sig. Tatt asyl i Quraysh. Och han bodde där. Och baktalade profeten hela tiden. Och hela tiden planerade för profeten sallallahu alaihi wasallam ont. Så han tänkte, nu när det är dags och mitt folk kommer se mig, så kommer de alla komma med mig och då kommer de till stå vid Muhammad sallallahu alaihi wasallam sida. Så vad gjorde Quraysh? De fick ut den här munafiken, den här kafir, och sen han kom framför sitt folk och sa till dem, å Aus, å Medina folket, ni känner igen mig? Så vad sa de till honom? Naam, vi känner igen dig. Du är Amir al-Fasiq. Du är Amir الفاسق. Så han sa vad? لقد أخلف قومي بعدي شرا. Yani, mitt folk, de har hamnat i onda, ondska efter mig. En annan sätt som kuffar försökte med, det är att de skickade olika bud
till ledarna i Medina, i kriget, innan. De börjar säga till dem, låt oss ta Mohammed, vi vill inte åt er. Vi vill inte åt er. Så låt oss bara ta Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, och sen vi krigar inte mer. Varför ska vi kriga? Så Medina folket såklart accepterade inte deras snack. Efter detta, så kvinnorna i Quraysh, som jag berättade för er, de hade kommit med till kriget. Och en av de ledande kvinnorna av dem, det var Hind, bint Utba. Vem är Utba? Utba, han som dog först och främst i Bedr. Ha? Utba och Shayba och Rabia, dessa tre dog först av alla i Bedr. När de gick ut till Hamza, Ali och Ubaidillah ibn al-Harith. Så Hind, hon blev muslim såklart efteråt, radiyallahu anha. Men Hind, vad är det hon gjorde? Hon började att gå runt, hon och de andra kvinnorna, gå runt bland militären och slå på trummor och börja säga till dem dikter som påminner dem om deras syskon. Så hon kommer till en som har förlorat sin bror och säger till honom, kom ihåg din bror, vad de gjorde med honom, så. Så han blir såhär, du vet, han vill dö, yani. Och sen säger kvinnorna allmänt, de säger till männen, de säger, intuqbilu nu'aniq, om ni går fram, vi kommer att gå fram till er sen och krama er. Och nafrishu namara, och vi kommer också att bädda för er. Förstår ni? Och efter kriget såklart, inte i kriget. Okej. Och intuqbilu nu'aniq, och om ni ger er tillbaka, ha? Vi kommer att skilja oss från er. Firakan ghayri wanib, yani med väldigt hårt att ni gör det här. Så hon började göra det här. Och militären börjar bli vad? Hamas. Militären börjar gå upp i Hamas. Den första. Inte Hamas i det. Den första som startade kriget var vem? Det var den mannen som bärde flaggan av kuffar. Och han heter Talha ibn Ubaid, Talha ibn Abi Talha al-Abdi. Al-Abdari. Den här Talha, det var den första som hållde flaggan för kuffar. Och som jag sa till er, Abu Sufyan ältade upp dem. Abu Sufyan gjorde nu så att Quraysh, خلاص, yani de här flaggorna, de som bär flaggorna, alla de vill bevisa sig. Alla de ville bevisa sig för att deras man i Badr, han hade svikit. Han här Nadr ibn al-Harith. Så de ville verkligen bevisa att vara en familj är värdiga att bära flaggan. Så han startade direkt, den här Talha ibn Abi Talha, han startade direkt genom att bära flaggan och gå fram till muslimerna och säga till dem, vem skulle vilja möta mig? Och han brukade kallas i jahiliya Kabsh al-Katiba. Vet ni vad betyder Kabsh al-Katiba? Än till idag, i arabiska språket, i det fina språket, inte det här allmänna som vi pratar så här dialekter, men när man pratar i tv-språk. När man vill säga till exempel att den här mannen, han är den ledande eller den som är stor bland de här, man säger hada kabsh al-katiba. Kabsh al-katiba. Kabsh al-katiba betyder han är yani den som är verkligen modig. Han är viktig. Kabsh al-katiba. En till idag, till exempel om det händer någonting i nyheterna och de diskuterar. Och sen säger de till exempel, vad är den här mannen som dog i det här, till exempel i Syrien eller så. Vad är han för dem folk och till de folket? Så kan en man som till exempel retorik, en som har retorik. Han säger till exempel, Så det betyder att han är viktig. Viktig. Så han här mannen, han kallades för Kabsh al-Katiba. Och han här, när han gav sig ut och sa, vem möter mig? Så många av sahaba gav sig inte ut. Förutom vem? Zubair, radiyallahu anhu arda. Den här mannen satt på en kamel. Så Zubair, radiyallahu anhu arda, han sprang till honom direkt. Utan förnamn, utan någonting, utan inledning. Han sprang till honom och hoppade så högt så att han satte sig med honom på hans kamel. Och ni vet hur stor var Zubair? Har ni hört hur stor var Zubair radiyallahu anhu? Zubair radiyallahu anhu i hans biografi, han kallas för al-faliq. Yani ish faliq? Shufti fi Masr, ulak aflaq.
بس في مصر يقول لك هفلقك، يعني يعمل لك فتحة صغيرة كده، هفلقك فالق دنتيدن، يعني اقسمك نصين، يعني ايه لما يدي ضربة كده ينزله نصين. نحن سلو اتس لوج مع سفاد زبير رضي الله عنه، نحن بريك سلو اتس لوج هنديلك ومانا وهن بستور دي اوت بريتس هن بستور رضي الله عنه اتنا هن ست سي بوين هست هن سفتر نود دي ماركة. ها نعم يا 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 اسطورة، يعني نحن ست سي بوين هست هن سفتر نود دي ماركة كوم نيرتي ماركن سو سيدوان ستور مان، يعني رضي الله عنه وارضاه. وهنكلس فور فالق ناس لو اتس لوج فور بيتر، يعني سو هان رضي الله عنه وارضاه هان سبران تيدن هار طلحه بن ابي طلحه وهان هوب بدي ات هوب هان ست سي ما هنم اي هس اي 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 كامل سن هان توب نير هنم نير بماركن وهان سلاكت اللي هنم مسين سفاد. سو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم هان سوق دهار هان سو الله اكبر بروفيت سو الله اكبر سو صحابه سو الله اكبر الي هوبا ندهار هنده ظهن ده افتروت سو ني هيلا بني عبد الدار دي كاتاستروف هم باب فلقر بتر سيت اربطة هم يكفرام هم يكفرام هم خمديتهم سو بيدي الله بني عبد الدار لوت نبريتا في ايه الوضم يده بني عبد الدار على فكرة انقرضوا دم دو قيوت بيتني ما بيتني دم دو قيوت دم توك سلوت بيتني بارفر بغرند اوف ذا سلوجت. شوف العناد درس درس شور سكال، يعني بورا فر دوم فيرينت ات ديسكاستو هيستوريان ات ات دوم هور انت خدت فلاجن الا دوم دوغ ده سلوجت لوت نبرتا افت دنهار منن سو كوم هانس برو سو بيت ابو شيبه هان يكوب هان توك فلاجن سو حمزه ده دهن سنيك هانس اندرا برو ابو سعد هان توك فلاجن سو سعدا بوقص ددهم سيك هانس اندرا برور مسافع ابن ابي طلحه دي هانس صون مسافع هان تقول فلقة سو عاصم رضي الله عنه ددهم اوكي سن افتدي ان انا سميت الكلاب بن ابي طلحه هانس اندرا صون هان تقول فلقة سو زبير ددهم سن ان هتر جلاس بن طلحه هان تقول فلقة سو طلحه بن عبيد الله رضي الله عنه ددهم كل دم دو افتدي فراندرا سن افتدي ليكون من أننا نفضم سمهتر ارطأة ابن شرحبيل سو علي بن أبي طالب دردهم سنكون من أننا نفضم سمهتر شرحبيل بن قراد سو أن تقول فلقة سو أن منافق سنظام المسلمين سمهتر قزمان دردهم دن هار منافق بيتني بافا يكيت هاني هات غزوة أحد الله سبحانه وتعالى سير القرآن سورة آل عمران منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة دهار قزمان دي إمان سنفينتي مسلم إمان سنفينتي مسلم ما هم فأليير مدينة فلكت إن الإسلام سو هن يكويب بارا فرد حمية يعني يوي أليانس من مدينة فلكت ودوم كريجة ما يتقنات فلك سو هن يكويب انت في بروفيت سكول اللي في إسلام سكول ما انت انت يوي من أليير دس يوي كريجة ما دوم هلرة إن اتنون أنم فرملينسا كريجة ما دوم سيدي بابورا حمية دي دافع الله سبحانه وتعالى سيدي القرآن منكم ما يريد الدنيا ومنكم ما يريد الآخرة كل بهانير سبحان الله دي هات صوت إيجور ما هدوت همون غديفنا سبحان الله دي كم اب ان سميت قزمان هن هار قزمان هن دردن فشتا سو ان انن يكب سو قزمان دردن اندرا سو ان تريد يكب سو قزمان دردن تريد كل هن يستورة انس يعني انس اتصر في سبيل لا شيء هن انت اسمي مسلمنا يعني ما هن يودي بارا فرد هن اليارة سيما مدينة فولكت انا افتدت هيلا دن هار بني عبد الدار هددتني كبينو ناكبا ألا من هددتني سو بايدي دم افتدت دم هاد انشانر امبيشنت سم هيت سؤاب سؤاب دي با انش امبيشنت فرن حبشة فرن ابسينيان سم دم ايجد سم با ميدم ما كفار ما هم با بيشنت بني عبد الدار
Så vad är det han gjorde? Han tog upp flaggan för att alla hans herrar har dött. Alla hans herrar hade dött. Så han krigade. Så en sahabi tog bort hans hand. Han tog med andra handen. Tills han gjorde så här. Sen klippte han sig. Efter detta, ingen i Quraysh vågade gå till flaggan. Vem ska gå till flaggan? Efter detta, ingen i Quraysh vågade gå till flaggan. Abu Dujana, radiyallahu anhu wa arda, han tog på sig, han brukar Abu Dujana. Kommer ni ihåg Abu Dujana? Varför ni kommer inte ihåg något? Abu Dujana, han som tog svärdet. Han tog vilket svärd? Ja, profetens svärd. Abu Dujana, radiyallahu anhu wa arda, han brukar ha en röd band. Röd band. Den här bandet, när han lägger det runt sin panna och knyter det, det är en röd band. Vad betyder det? Det är ingen sån där karate-grej. Det här var 1600 år sedan och det snackar om karate-kid. Asså jallah. Mr. Miyagi sa det. Daniel sa det här är ingenting som jag har med det här. Nej, han sa någonting om Karate Kid, därför jag säger så. Han vet. Subhanallah. Det fanns ingen kines med det här. Okej. Inshallah. Jo, det fanns. Jo, men Danielsen var inte med. Danielsen var inte med i det här slaget. Så det här, så inshallah, håll oss koncentrerade. Det här med Abu Dujana radiyallahu anhu arda, även om det låter lite så här, det låter att folk börjar tro att när man har en röd band att det handlar om karate och så, nej. Jag vet inte om du har från den tiden att röd band betyder någonting med död eller så. Men i alla fall, han hade en röd band, radiyallahu anhu arda. När han tog på sig den, radiyallahu anhu arda, så betyder det vad? Det betyder att han ska kriga tills döden. Tills döden. Till och med sahaba brukar säga till honom, Abu Dujana, akhrij isabat al-maut. Och Abu Dujana, ta ut bandet för döden. Och när han brukar göra det, han brukar vara en jätte... stor krigare. Zubair radiyallahu anhu, vad sa Zubair? Zubair radiyallahu anhu säger لقد وجدت شيئا في نفسي. Jag kände någonting i mig själv. När profeten gav inte mig svaret. Jag är hans fasters son. Safiya, profetens faster. Han sa, jag är hans fasters son. Och jag är yani också Zubair. Yani, det är inte så att jag är längst bak i slaget. Så han sa, jag undrade varför profeten gav inte mig den. Så jag bestämde mig för att se vad han ska göra. Yani om profeten gav inte mig den. Och han är så, han är värdig mer än oss. Så jag vill se vad det han gör. Så han sa, jag såg Abu Dujana ta på sig den här. Sin imama, röda. Och han började gå in och krigade med sin svärd. Och han sa, Ana alladhi ahadani khalili. ونحن بالسفح لدى النخيل ألا أقوم الدهر في الكلول أضرب بسيف الله والرسول كلول betyder längst bak på arabiska. Så han sa, jag i den som har tagit löften då vi är vid palmträden, jag har sagt till profeten yani, att jag ska aldrig vara längst bak förutom att jag ska vara längst fram och slå med Allahs och profetens svärd. De är inte troende. Så han tog på sig den här. Och Zubair radiyallahu anhu säger, jag såg honom, ingen kom fram för honom förutom han dödade honom. Ingen kom fram för honom förutom han dödade honom. Till och med han sa radiyallahu anhu arda, Zubair säger, han sa det fanns en annan man som var på andra sidan som var väldigt, väldigt grov, yani väldigt stark. Till och med han lämnade inte en sahabi skadad. Han lämnade inte en sahabi skadad. Så Zubair sa, så jag gjorde dua till Allah subhanahu wa ta'ala att de två ska mötas. Att de två ska mötas. Så de mötte varandra, så Abu Dujana dödade honom. Efter detta så Abu Dujana radiyallahu anhu arda,
han berättar själv, han sa, jag kom fram till en riddare, inte till en riddare, till en krigare som hade på sig ett band runt huvudet, man kunde se honom. Och den här krigaren, jag har svarat, det svarade som det sa. Så han hade den här krigaren, han hade ett band som man kunde inte se honom. Och han var väldigt påbjudande, han säger till alla krigare, kriga, jalla, oh, så. Så när han gjorde det, Abu Dujana kom till honom. Så han lyfte svärdet. Han lyfte svärdet. Och sen han lade den precis framför hans huvud. Så hon skrek. Det var vem? Hind. Hon skrek. Så han fattade att det var en kvinna. Så han lämnade henne och stack. Så vem såg Zubair? Fast han såg långt ifrån. Han såg inte hennes skrik. Så Zubair sa, jag såg Abu Dujana lyfter svärdet i huvudet på en krigare. Sen han lämnade honom. Så jag såg Allah och Rasuluhu A'lam. Allah och hans profet vet varför. Men han vet inte varför. Men Abu Dujana förklarar senare. Han säger att det här var. Att den här mannen som jag ville kriga med. Jag såg att det var en kvinna. Så han sa, jag skämdes att Allah och profetens svärd. Jag ska sänka den på en kvinna. Yani jag ska döda en kvinna i kriget på det sättet. Så han lämnade henne i fred. Hind. Efter detta så hände det en annan situation som är väldigt känd. Och vilken situation är det? Hamza radiyallahu anhu arda. Hamza radiyallahu anhu arda var en man som yani, ingen står framför honom. En riktig krigare. Det återberättas från Wahshi radiyallahu anhu också som blev muslim sen. Han sa, jag var en man i innan islam som ägdes li Jubair ibn Mut'am. Jubair ibn Mut'am också en sahabi, men han blev muslim senare. Så Jubair sa till mig, Wahshi säger, Jubair sa till mig, om du dödar Muhammeds farbror så som de dödade min farbror i Badr, du är fri. Jubair säger till Wahshi, som han var hans slav, om du dödar Muhammeds farbror, alltså vem? Hamza. Så som han dödade min farbror i Badr, du är fri. Så Wahshi sa, jag var en man från Abyssinien, från Habasha. Och när jag brukar kasta med mitt spjut, det är sällan jag missar något. Ja, när han kastar spjut, det är sällan som jag missar något. Så han sa, jag gick ut den dagen bara för den här anledningen. Jag ville bara träffa den här Hamza, döda honom och sen gå tillbaka. Han sa, jag hade ingen mening, jag hade ingen yani, intresse att kriga. Så vad är det han gjorde? Han sa, jag gick ut och jag såg Hamza. Och jag såg honom, han var en man som ingenting stod framför honom. Yani, ingen krigare som man ska komma så framför honom, man till man. Allahs lejon, yani. Asadullah. Så han är ingen sån här som man kommer till framför honom. Exakt som lejon. Om du vill fånga ett lejon, du kommer inte framför honom så. Utan du väntar, du gör så, du skiter honom. Eller? Så han var som ett verkligen ett lejon. Så han berättade, han sa att Hamza radiyallahu anhu, jag såg honom att han mötte en man som heter Suba' ibn Abdul Uzza. Suba' ibn Abdul Uzza, som var också en krigare i Quraysh. Som vågade gå fram till Hamza. Och den här Suba', vem var han? Han var son till en kvinna i Quraysh som brukar omskära folk. Omskära folk. Så Hamza sa till honom, halumma ilayya ibn qati'at al-bazul. Han dissar honom. Han säger, kom till mig. Du är sonen till hon som hennes jobb är att hon tar bort könsorganer. Kom till mig. Hamza sa till honom så. Så när han kom fram till Hamza, Wahshi radiyallahu anhu, han sa, han slog honom ett slag på nacken. Så att nästan man ser att han missade honom. Vad betyder det? Idag, jag vet att det är väldigt grov lektion. Slog, dödade, högg. Men det är Uhud slaget. Men det betyder att när han slog honom i nacken. Det var så perfekt slag. Så att det blev så. Hans huvud flög så. Det var nästan som att han missade honom. Okej? Okay? Efter detta så Wahshi. Han sa, jag väntade in. Från träd till sten, från träd till sten, tills jag fick honom i en plats.
Jag fick honom en plats där jag tyckte att det var bra läge. Så han sa att jag skakade på min spjut. För deras spjut är väldigt tung. Väldigt tung. Det är inte som den här, vet, som vi gör med, har du sett den här mobbgrejen? Eller? Det är inte så att du ska ta den hemma, du ska göra så här. Men där är väldigt tung. Väldigt tung, yani. Så han sa, jag gjorde så. Så den verkligen så. Och sen han bara, jag kastade den på honom. Så jag träffade honom under naven. Under naven. När han träffade honom under naven, han såg den gick in här, gick ut från mellan hans ben. Radiallahu anhu arda. Så han såg, han gick några steg mot mig och sen han ramlade. Sen han såg, jag tog ut min spjut och jag gick och satte mig i tältet. Han ville inte vad? Han ville inte kriga. Allt han ville få sin frihet. Han ville bara få sin frihet. Så vad är det han gjorde? Han fick sin frihet genom att göra det där. Och han gick tillbaka. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hamzas död var jättestor för profeten sallallahu alaihi wasallam. Så stor att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, efter när Wahshi blev muslim, profeten brukar säga till honom, sätt dig på sidan, sätt dig inte framför mig. Så. Varför? För att profeten sallallahu alaihi wasallam vill inte se honom och sen påminnas om Hamzas död. Hamza var väldigt, profeten älskade honom väldigt mycket. Hans farbror, och han var ganska nära ålder till honom. Och han var hans bror från amning. De har ammats tillsammans från samma kvinna. Så det var hans bror från amningen. Och han var en som gav profeten mycket skydd. Sallallahu alaihi wasallam. Även hans islam var på grund av skydd till profeten. Yani han bara hörde att Abu Jahl hade skadat profeten. Så han gick till Abu Jahl och sa, ska du göra så mot min brors son? Och jag är på hans religion och han slog Abu Jahl. Så han var väldigt beskyddande av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så hans död var väldigt stor för profeten sallallahu alaihi wasallam. Till och med så stor som jag sa till er. Wahshi, han blev muslim. Men profeten sallallahu alaihi wasallam brukar säga till honom, sätt dig på sidan. Yani när profeten har en ders eller föreläsning, så han sitter så här. Han sitter sig inte framför profeten. Varför? För profeten vill inte se honom och sen tänka på att det är han som har dödat Hamza. Det är han som har dödat Hamza. Och Wahshi radiallahu anhu i hans biografi, han säger, om jag har dödat den bästa människan efter profeten, så har jag också försökt att döda den sämsta människan efter profeten. Varför? För att samma spjut som han dödade Hamza med, han dödade vem med? Musaylima. Han dödade Musaylima. Efter profetens död, det var en man som hette Musaylima, som påstod att han var profet. Och den här Musaylima, på grund av honom, många sahaba dog. Många sahaba dog. Så många sahaba dog i det här slagfältet, att Abu Bakr och Umar, de tänkte, vi måste samla Koranen i en bok. Det var anledningen till att Koranen idag är så. Anledningen till att Koranen idag är samlad i en bok, det var efter det där slaget. För att de flesta sahaba som kunde Koran utan till började dö i jihad. Och började dö speciellt i det här slaget. Många sahaba radiyallahu anhu. Yani en av dem är Salim radiyallahu anhu. Han som profeten säger tog Koran ifrån honom. Salim radiyallahu anhu, han dog i det här slaget. Ikrima radiyallahu anhu, han dog i det här slaget. Många sahaba dog i det här slaget. Så därför, profeten sallallahu alaihi wasallam, till och med, vad heter han? Många sahaba, i alla fall namn, ni kommer inte ihåg på alla. Men därför, efter detta, så fick man idén att samla Koranen på en bok. För att de som är korankunniga bredde ut. Så vad hände med Musaylima? Han sa, jag gick in till gården där Musaylima var. Wahshi. Han sa, jag gick in till den gården och jag gick till honom och jag dödade honom med samma spjut som jag dödade Hamza med. För att försöka göra något bra. Så inshallah, vi stannar där. Annars det blir för mycket. Subhanakallahum bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa an. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullah khair.